jag, behöva, ska, vi, i, handla, kläder, ja, det, affären, god, dag, köpa, vilken, vilka, har, men, det finns, ta, gul, och, okej, här, du, tack så mycket, vilja, vill, ny, nytt, nya, en klänning, 2 klänningar, en byxa, 2 byxor, en skjorta, 2 skjortor, en storlek, 2 storlekar. Jag behöver nya byxor. Ska vi handla kläder? Ja, det vill jag. I klädaffären. God dag. Jag vill köpa byxor. Vilken storlek? Jag har storlek 42. Vilka dyra byxor? Ja, men det finns billiga skjortor. Jag tar en gul skjorta och svarta byxor. Jag vill köpa en ny klänning. Vilken storlek har du? Jag har storlek 38. Okej, här har du en klänning i storlek 38. Tack så mycket. Repetition. Är. Den här. Pojken. En. Flickan. För. Stor. En ord. Stort. Ett ord. Stora. Plural. Stor. Större. Störst. Liten. En ord. Litet. Ett ord. Små. Plural. Liten. Mindre. Minst. En tröja. 2 tröjor. En kjol. 2 kjolar. Obestämd form. En tröja. Singular. Tröjor. Plural. En kjol. Singular. Kjolar. Plural. Bestämd form. Tröjan. Singular. Tröjorna. Plural. Kjolen. Singular. Kjolarna. Plural. Tröjan är för stor. Tröjan är för liten. Tröjorna är för stora. Tröjorna är för små. Kjolen är för liten. Kjolen är för stor. Kjolarna är för små. Kjolarna är för stora. Den här kjolen är stor. Den här kjolen är större. Den här kjolen är störst. Den här kjolen är liten. Den här kjolen är mindre. Den här kjolen är minst. Pojken är mindre än flickan. Flickan är större än pojken. Obestämd form singular. En jacka. Bestämd form singular. Jackan. Obestämd form plural. 2 jackor. Bestämd form plural. Jackorna. En kappa. Kappan. 2 kappor. Kapporna. En kalsong. Kalsongen. 2 kalsonger. Kalsongerna. En trosa. Trosan. 2 trosor. Trosorna.
Jeans. Jeansen. 2 jeans. Jeansen. Obestämd form singular. En hatt. Bestämd form singular. Hatten. Obestämd form plural. Hattar. Bestämd form plural. Hattarna. En kavaj. Kavajen. Kavajer. Kavajerna. En mössa. Mössan. Mössor. Mössorna. En keps. Kepsen. Kepsar. Kepsarna. Ett par glasögon. Glasögon. Glasögonen. Finns bara i plural. Obestämd form singular. En klocka. Bestämd form singular. Klockan. Obestämd form plural. Klockor. Bestämd form plural. Klockorna. En strumpa. Strumpan. Strumpor. Strumporna. En rock. Rocken. Rockar. Rockarna. En sko. Skon. Skor. Skorna. En t-shirt. T-shirten. T-shirts. T-shirtsen. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.